Ja, men hallå! Goder söndag på er alla. Idag sitter jag i bilen på väg till ett ställe. Ska hämta lite grejer. Och sen ska jag vidare tillbaka till andra sidan stan vid stranden till Anna och hämta lite kartonger och grejer till min flytt. Packa det sista nu. Nu är det bara några veckor kvar. Det går fort det här, känns det som. Ja, jag satte upp den här mobilen här i bilen idag. För jag tänkte, ja, kan jag ju lika bra sitta här och snacka med er. Det är tråkigt att bara lyssna på radio. Det är same same hela tiden. Så att nu är vi på väg till Jägersro, ni som kan Malmö. Och ni som inte kan Malmö, ja, där ute körs det ju trav och galopp. Och ska ju riva den snart och bygga en ny. Jag vet inte om det är ett par år till kanske. Innan det händer. Det finns mycket bilfirmer, mycket såna här arbetsföretag här ute. Vad menar jag med arbetsföretag då? Ja, till exempel golvpoolen och kakelbolag. Här ligger Bult ofta kött här på Kattapstorget till exempel. Och, ja, en massa butiker och business och sådär. Väldigt mycket. Och här är ju fina, fina gamla villområden som ni kanske ser. Väldigt fina gamla hus. Vissa är halvrisiga och vissa är nyrenoverade och vissa är bara i bra skick helt enkelt. Västra Kattarp och på väg till Jägersro som sagt. Jo, jag skulle vilja ge lite cred till Johan Widén. Även om vi i slutändan tror olika om resultatet kanske. Nu menar inte jag valresultatet, utan att AFS partiprogram, att det är som det är nu och att det inte skulle ändras för 5 öre om de kom in i riksdagen. Där kanske vi skiljer oss lite. Men oavsett det så vill jag säga så här, att Johan Widén har gjort en jättefin serie om just AFS, varför han röstar på AFS. Glöm nu inte vår torsdagslive. Vi kör en torsdagslive inför valet nu 18.00, jag, SA70 och Widén. Vi ser om vi får in gäster. Förra gången var arg utlandssvensken med och Christer Biganne var inbjuden, men han sov. För han är ju vaken när vi andra sover och tvärtom, men det är en annan sak. Och ja, då tycker jag att Widén har gjort en jättefin serie om 10 avsnitt. Det var alltså del 5 jag såg idag. Väldigt professionellt och vad ska vi säga? Det som jag tycker gör Johans kanal riktigt autentisk, även om tekniken bakom är bra, det är att den inte hänger upp sig på minsta lilla ord man säger fel eller man hackar till ibland och klippa allt. Ni som ser att jag klipper ibland kanske, det är baserat på att jag har sagt någonting helt fel. Om man ska säga köttbullar med potatismos och så blir det så här dampigt, köttbullar med FFS-buss. Och så, ja, men så där kan jag inte ha det. Då får jag liksom säga det igen och det gör jag direkt så här. Jag gör det direkt i inspelningen. Om jag kommer på mig själv att jag gjort fel, säger det igen lite mer korrekt och klipper bort det i efterhand innan jag lägger ut det då. Vad är det jag vill ha sagt med det då? Jo, programmet idag som Johan la ut, det han tog upp där om barnafödande och skatteavdrag för föräldrar och så vidare. Jag tänkte på det. Är det någon som vet vad som ingår i SDs program gällande det? Den här människan är ju helt på turné. Det är bra när man kör buss och blinkar vänster när man kör höger. Det är jävligt professionellt, men det kanske var utbildning. Så jag kanske inte ska vara för hård mot stacken där. Är det någon som vet AFS program? Jag har inte tittat igenom just det där med vad får man för push av SD att som svensk skaffa barn? Får man skattelättnader per barn? Får man annat tips och nyttigt i deras program? Jag såg Johan nämnde någonting om att hans förslag, om det inte var AFS förslag, var just att man ska ta bort moms, eller ha lägre moms i alla fall, på saker som är då barn. Barnmat till exempel, kanske vissa leksaker, saker som barn behöver, vad kan det vara, blöjor, nappar, sådana saker, va? För att förenkla för barnfamiljer. Om vi har en sån nativitetskurva på, vad sägs det, 1,3-1,6, och det måste vara över 2,3 för att det ska vara sustainable som det kallas, hållbart för att vår kultur ska överleva.
och så har Malsifolket så här 4, 5, 6. Ja, då är det ju tuffa bud alltså, kan jag säga. Ja, jag får snurra runt här igen för att det blir lite tragiskt här med parkeringen alltså. Så jag får helt enkelt citymotor här. Das Welt Auto Car Store Suzuki. Det var lite grann det jag menar också här ute på Jägers och Agnes Fridsvägen. Tar en annan väg hem sen, tänker jag, för ska till annan då, som sagt. Vad gör SD? Gör de någonting som AFS förespråkar för att det ska bli enklare och mer intressant för unga par att välja att skaffa barn i dessa tider? För de flesta väntar ju, har jag förstått. Eftersom, ja, det är dyrt och det är svårt att ha barn helt enkelt i den här miljön. Alltså, kom in lite på skolan och det han pratar om, transgender och annat skit. Jag såg ju Trump-rallyt ikväll och vad han sa, det rekommenderar jag alla att se. Jag lägger länken här nere till Rumble, så jag har skickat den till vissa redan. Men det är ett absolut måste. Jag skulle vilja påstå att det är ett av de viktigaste talen som någon politisk ledare någonsin har hållit i hela världen någonsin. För att vi står inför en sån avgörande krasch. Så att vinner inte trumpeten och om inte SD blir större än M nu, då ser det riktigt illa ut. Då är det så att man bättre flyr än illa fäkta, skulle jag vilja påstå. Så negativ känner jag för det här. Men jag återkommer strax. Jag ska gå och hämta lite grejer i stugan här nu. Och sen så kör jag vidare. Peace, love and understanding. Part 1. Sådär ja. Då kör vi tillbaka. Till den bättre delen av Falafel City. Slottstaden som det så fint står. På min militärbricka. Och i mitt pass. Och ja. Helt enkelt kan man skryta om det i alla fall, att man är född i de bättre områdena. De var ännu bättre på morsans tid. Men, ja. Det går fram och tillbaka här i livet. Så är det ju. I alla fall, jag kom på en annan grej som jag har tänkt säga i många avsnitt. Men ni är så skärpta på min kanal så ni förstår ju det. Det är vissa personer som är med på våra live som inte förstår det så bra. Men när man spelar in så här. Om man gör ett avsnitt på 20 minuter, 30 eller 40 eller whatever. Det är rätt tungt att behöva gå igenom allting som om man är TV4 och SVT. Så att jag överlåter felsägningar till ert eget intellekt. Det är väl bra va? Jag menar, om man säger AFS eller S när man uppenbarligen menar SD. Så kan ni ju räkna ut det själv att det bara är en felsägning. För att trots allt i trafiken till exempel. Så är det ju trafiken som måste gå först. Så får man ju släppa alla tankar istället för att köra in i felblinkande bussar och skenande ambulanser och annat. Okej. Okay. Nej, men som sagt, innan vi kommer in på trumpeten och hans fantastiska rally. Så vill jag säga just det där att jag ska kolla upp, om inte ni känner till det. Har SD något liknande i sitt program som gör att det uppmuntras för svenskar att skaffa barn? För i sådana fall måste vi ta upp det annars, för att det är precis det som är grejen. Om det inte lönar sig att skaffa 2-3 ungar, om inte mamman kan vara hemma om hon vill det och så vidare och så vidare. Nu kör vi förbi mosken här som ni vet. Det är helt tomt idag. Det är väl söndag så de ska väl inte upp med röven i luften förrän om någon timme kanske, jag vet inte. Men det är fruktansvärt att det får lov att finnas Oscar i Sverige. Det är skrämmande, alltså det är riktigt skrämmande. Det är chockerande fruktansvärt, det ska inte få finnas. Det har ingenting med Sverige, vårt ursprung eller vår nutid att göra. Det är så fruktansvärt att sådana som Annie Lööf och Sten Advi och Bag-in-box-laden och till och med Nushi liksom kan stå där och säga att de har lika mycket rätt att vara i Sverige med religionsfrihet. Men det är ju ingen religion. Jag har ju sagt det 1000 gånger. Det finns ingenting i den boken. Det finns ingenting i hur de beter sig. Det finns absolut ingenting vi behöver i den läran i Sverige. Ingenting finns det vi behöver i den läran. Det är en psykosocial sjukdom. Därför att vi gör inte så som de gör. Vi kastar inte ner våra barn från balkonger för att de träffar fel person. Vi förbjuder inte våra barn eller äldre att äta den maten de vill.
Vi slänger inte på gardiner, skynken, plopphuvor och sopsäckar på våra ladies så att de ska behöva gå omkring och se ut som fan på stan när det är 30 grader varmt. Vi gör liksom inte det. Många kan säga att vi gjorde det förr. Ja, men vi har ju lärt oss. De är ju 600 år efter att Jesus Christ Superstar fladdrar hem till farsan, va? Farsan Baloo. Ja, så att ni förstår ju själv. Det har ingenting med det här att göra. Och så var det inte ens det jag skulle säga. Bara för att jag kör förbi en Oscar så blev det så där i huvudet på mig. Mm, det är inte klokt. Ja, för att... sen är då den andra frågan när man lyssnar på Vidéns program. Att ja, vad bra att AFS vill ta bort skatter och underlätta för svenskt barnafödande. Okej, okay. Men vilka... sunda svenska unga människor vill skaffa svenska barn till den här världen, till det här landet. Det kan ju också vara en sak. Det kanske inte bara är ekonomi som motiverar, eller hur? Det kan ju vara så att aldrig i livet att jag ska sätta Kalle och Nina till världen som sen ska bli gängvåldtagna, rånade, beslöjade, hucklifierade, ploppiserade, sopsekierade. Och liksom då bara bli någon sorts äggmaskin som en jävla höna till någon Mustafa, va? Det är ju kanske det också. Jag hade inte som kvinna tänkt, ja gud vad bra. Vi skaffar 4 barn nu för det är billigt. De har sänkt skatten för oss. Skit i att våra unga blir gängrepade och muslar sen. Nej, fy fan sa jag bara. Fy fan. Ja, nej, så att det där är väl tveksamt om ekonomin ska styra det där. Det som ska styra att svenskar ska vilja få mer, skaffa fler barn och bilda familj och hela den här biten. Det är ju för det första att vi slutar ta in fler jävla skäggbarn som Annie Lööf och de idioterna försvarar. Det är den ena saken. Den andra grejen är det som Vidén också tog upp, va. Det ska vara förbjudet, som trumpeten sa. Det ska inte få finnas lärare som lär ut läror i skolan och framförallt inte i dagis. Och på vad det kallas, förskolor, barnhem, vad fan heter det nu för tiden? Ja, de byter ju namn på allting för allting är så kränkande hela jävla tiden. Ja, så det ska inte få finnas att man lär ut saker som har med sexualkunskap att göra till 3, 4, 5, 6 år. De ska inte veta något om kön, de ska inte veta något, de ska bara vara vad de är. Och en sak som är bevisad i urminnes tider, att det är ytterst 2 pojkar som leker med dockor och vill klä på sig klänning förutom som en sorts lek. Man ska spela mamma, pappa, barn. Men procenten som gör det 7 dagar i veckan på ett dagis är så jävla liten så den är försumbar. Nu trycks det på att du kan vara vad du vill. Du behöver inte vara en pojke, du kan vara en flicka och tvärtom, va. Det måste absolut förbjudas. Transgender har ingenting med någon utbildning att göra. Det är ett fel som har blivit. Ett kromosomfel, ett fel mellan öronen, kalla det vad du vill. Som man då på ett snällt och vänligt sätt ska hjälpa de här människorna med. Man ska inte normalisera det. Och göra det till någon sorts jävla standard i festivaler och skit. Ni kan ju titta här om ni ser, jag gör så här med bilen. Ser ni där? 1, 2, 3 sopsäckar om de syns. Går rätt in där i våra fina villaområden här. När de går på sidan, de är säkert hur trevliga som helst. Men varför ska det se ut så i mitt land som lilla Bagdad? Jag fattar inte. Nej, helt galet. Hur som helst så fick jag en mail. Förmodligen via den här Lisbeth som jag träffade i Limhamn då. Från SD. Från någon, i någon ledning någonstans. Jag ska skriva mail imorgon halva förmiddagen. Så det ska bli mitt jobb imorgon. Eller vad ska man kalla det för? Det jag ska göra imorgon. Jag ska skriva mail till en massa saker. Till en massa instanser och myndigheter och människor imorgon. Och då ska jag passa på att skriva till nästa person att ja, vad jag vill, undrar han. Jo, jag vill att ni ska veta hur många avsnitt jag har gjort på min kanal om SD. Hur många mail jag har fått. Att jag har ändrat mig. Jag tänker rösta på SD trots att jag tänkte rösta på något annat. För jag inser vikten av att inte vara petig med vissa saker som SD inte längre står för. Eller inte får eller kan stå för. Vilket det nog är snarare närmare sanningen skulle jag säga. Men det kan jag inte bevisa. Men det är den känslan jag har. Att SDs svängningar, det är liksom... ja, det är en klimakteriekris alltså. De bara blir gamla i riksdagen helt enkelt. Va? Det är så. Då kanske man måste saker man inte vill. Så att ja, hur som helst. Då tänker jag också säga det. Att förutom det så har jag skrivit mail och fått svar av Rickard Sörman. Men han vill inte vara med på min kanal.
och han anser inte att jag får plats på Riks. Jag tror att de har bedömt mig för vissa avsnitt där jag har varit väldigt hård och sagt saker då liksom kanske om sopsäckar och plåpöven. Men då har jag skrivit och sagt att titta på de här avsnitten när jag var med i Åsiktsbubblan och i SVT när det gällde USA-valet 2016 och 2020, så ser ni att jag blir inbjuden till SVT för att jag sköter snacket bra, jag beter mig värdigt och professionellt och klädsamt så att säga. Ni behöver inte tro att jag ska sitta live i tv-sändningar och prata plopphuven eller sopsäckar, för man gör helt enkelt inte det i sådana sammanhang. Och då ska jag fråga liksom att, vad är ni för parti som inte ringer tillbaks? Jag träffade SD-folk i Gröna rummet i SVT:s då när det var USA-valet i november 2020. Och ni har inte svarat på mina mejl, Rick svarar inte varken på Messenger eller mejl. Och man tycker att man kunde få ett svar som säger att tack men nej tack på något sätt. Och det ska jag skriva. Att här kan du se, gå in på mina senaste 20 avsnitt, kolla i kommentatorsfälten så ser ni hur många som har valt SD. Delvis på grund av mina teorier om vad som bör ske. Och delvis på grund av att vi har kört våra live och snackat fram och tillbaks. Och vissa har kommit fram till nej, jag vill fortfarande rösta på ett småparti. Eller nej, jag kör vidare med Moderaterna, kanske vissa äldre tycker. Men många kör på SD. Och jag vill ju säga det också. Ni som fortfarande skriver kommentarer till mig och avslutar med att ni är medlemmar i AFS och tänker rösta på AFS. All heder till er att ni fortfarande följer min kanal. För jag pratar inte bara om SD och AFS som ni mycket väl vet. Jag pratar om andra ämnen också på den här kanalen. Så att jag är inte emot någon och skulle aldrig säga att gör inte så här så är du en person som hjälper till att förstöra Sverige. Jag kan uppmuntra folk som är tveksamma. Att jag tror att det är betydligt säkrare att få bort en S-regering genom att rösta på SD och göra dem större än M, än att rösta på småpartier som troligtvis, får jag väl säga då, inte kommer att kunna påverka någonting överhuvudtaget i riksdagen, för de kommer inte komma in där. Vi får också hoppas givetvis att Nyans inte kommer in, det är vi väl alla överens om. Ja, i natt då skulle jag kolla på Nadal. Han vann ju mot sin vän där ganska enkelt, 3-0 i set, och är nu klar för fjärde omgången. Och för er som inte är intresserade av tennis, ja det kommer trumpetinfo här nu. Men jag nämner det ändå för att det är New York. Och man ser de här människorna fortfarande i New York. Alltså, myndigheter, vad ska vi säga, på kontor och annat. Bibliotek, apotek, ja ni vet, försäkringskassan motsvarande och så vidare. Alla sådana här municipal buildings också. Där måste man ha mask. Och man uppmanas, eller rättare sagt, man måste ta julmusten. Man måste ta 5 och 6 av julmusten nu, in i armen för att få behålla sitt jobb. Och när jag ser de här människorna som Nadal och de andra tennisspelarna, som alla är sprutade, så blir jag orolig. Man, varje gång de hostar eller lutar sig fram så tänker man, åh, ska han dö sudden death nu? För det är så mycket ungdomar och yngre och idrottsmän i den åldern. 20-35 som tennisspelare är. Som bara drop dead alltså. Plopp på grund av julmusten bara. Och man ser då de här människorna gå där i spelarkorridorerna, i omklädningsrummen. Och nästan alla som jobbar då, och vissa till och med på läktarna utomhus, har mask. De har ju förstört de här människornas hjärna. Deras intellekt, deras eget sunda förnuft, deras eget tänk. Det är förstört. Jag anser att det är helt förstört om du går omkring i dessa tider med mask. Speciellt utomhus. Om du har något speciellt skäl att bära mask inomhus, fast att du är långt från människor och det inte är trångt, ja då har du det. Men alla kan inte ha det. Så jag misstänker att det är någon sorts lag, regel, eller att de har, vad kallas det, uppmanat all personal inom US Open att bära mask då. Munblöja. För den powern som inte är någon power som den här flugan har nu va. Det blir ju knappt en snuva för de flesta. För vi får se vad som händer i höst och vinter va. Men jag tror inte att den här julmusten hjälper ett skit i alla fall. Det är jag ganska säker på. Trumpeten var i Pennsylvania. Och det var en utsåld arena. Det kostar ju ingenting säger folk då. Nej men indirekt gör det. Du ska ta dig dit.
Du ska tälta eller sova över eller köa åtminstone en hel dag. I regn och blixt eller sol och vad det nu är för väder. Du ska köpa mat, du ska tanka bilen. Det blir en kostnad på ett par hundralappar minst per person. Och så då en 12-13 tusen. Tusentals människor utanför. Som de då hade satt upp storbildsskärmar till. Och jag lägger länken här nere till Rumble. Jag tycker ni ska se de här 1,5 timmarna. För att, som jag sa innan. Det är ett av de viktigaste talen en president har gjort i hela världen någonsin genom alla tider. För vi är i en sån prekär situation. Att världen är på väg att gå åt helvete fullständigt. Är det bibliska profetier som slår in enligt Jesu lära i Matteus och framförallt Uppenbarelseboken. Då spelar det ingen roll någonting vi gör. För då är det som ska hända ett Guds övertagande av det sataniska styret. Och då är det ändå bara bra för alla. Så att... Då är det så. De som inte tror på det kan lyssna vidare nu. Ja, det kan ni göra allihopa förresten. Då är det så att han säger i klartext rakt ut att landet håller på att gå åt pipan. Han säger mycket hårdare ord än det, men ni vet vilken kanal vi är på. Jag har blivit gulat så mycket så jag ska försöka hålla mig till någon sorts normalspråk här. Han berättar om de olika staterna, om de olika guvernörerna. Vem som är Rhinos inom Reps. Vem som är Pack inom Dems. Vad de har förstört, vad de gör. Och det är helt ofattbart att det kan finnas så många guvernörer, senatorer, borgmästare som helt enkelt springer för de här marxistiska, kommunistiska, socialistiska lärorna som förstör för hela USA och så småningom då världen. Hur kan man vilja det? Vad är det för fel på människor som vill förstöra för sina egna barn, för sina egna familjer och sig själv? Och det är det trumpeten belyser. Att titta hur det såg ut när jag var president, oavsett vad ni tyckte om mig personligen. Jag kommer att fixa det här en gång till. Vi måste rädda USA. Det finns ett speciellt skäl till att han inte ännu vågar eller kan eller vill gå ut och säga så här: jag kommer att run for president. Om ni inte känner till det så ska jag berätta det här och nu. Det är nämligen så att det finns speciella regler när man kandiderar till olika poster. Som till exempel president då. Och vad som händer från den sekunden du säger att jag ska kandidera för att försöka bli president. Då är det scrutiny som gäller alltså. Då hårdgranskar de dig ännu mer än vad de har gjort i hans Mar-a-Lago. Då kollar de alla hans finansstatements. Ni vet bankstatements. De kommer att kolla... allt han gör med sina privata pengar. För du får inte lov att använda contributions. Så kanske jag tar av de pengarna och använder till en hamburgare. Och sen lägger tillbaka dem sen. Det får man inte göra. Då blir du avstängd från att springa som president. Avstängd blir du då. Och det är det han inte vill. Och därför så säger han bara så här som han sa igår. Så jag stänger av bilen här. Han sa att jag vann första gången, jag vann andra gången och tillsammans ska vi vinna en tredje gång. Stay tuned, sa han. Med andra ord, håll er vakna, se upp. För att han kommer att gå ut med att han ska run for president. När det blir lämpligt. Han kommer troligtvis att bli indictad, han kommer troligtvis inte kunna bli fälld för något brott. Men de kommer jäkla så mycket som möjligt för att försöka få honom att inte lagligen kunna försöka bli president igen. Men jag tror inte de kommer att lyckas med det. Nu ska jag gå in till Anna och hämta några flyttkartonger och ta en fika. Så fortsätter jag sen på hemvägen. Peace, love and understanding, part 2. Sådär ja, då kör vi vidare genom slottstaden här i Falafel City. Här är det lite finare parker och mindre stadsgator, kaféer, lugn och ro på ett annat sätt. Än där jag bor nu, vid Möllan. Möllan är väldigt trevligt och kul på många sätt. Men det är också lite väl mycket Harlem. Och då pratar jag inte bara trafiken, utan jag pratar klientelet. Mycket rödstrumpor, mycket marxister, kommunister, socialister som kommer rösta på V och MP.
och den äldre stammen på S. Jag fattar ingenting. Det är så oförståeligt. Det är så sinnessjukt. Det är så galet. Att människor inte tänker en sekund så här, oj, hur ser det ut där jag bor? Hur såg det ut för 10 år sedan? 20 år sedan? 30 år sedan? Oj, beror det på någonting? Eller är det liksom, ser det likadant ut på gatorna? Var det lika mycket sopsäckar och plopphuvud och skit överallt? Var det då? Nähä, men kan det bero på det då? Vem släppte in alla dem? Och varför tycker jag fortfarande att inte det gör någonting? Alltså, det är helt för mycket för mig alltså. Ja, det blir lite hackigt sen när man kör bil och pausar, men ni får stå ut med det. Jag tycker att det är roligt ibland att snacka istället för att lyssna på den dödtråkiga radion. Retro i och för sig är ganska bra, men det är så jäkla mycket reklam. Reklam, reklam, reklam. Så att för att avsluta trumpeten då. Så lyssna på det. Klicka på länken här nere och se hans tal. Det var jättefantastiskt att höra hans inställning, hans medarbetare, Dr. Oz, vem som ska bli guvernör och senator och ja, vad de kämpar med för att kunna ta över makten i kongressen och senaten nu, 8 november är det väl, 2022. Kommer vi ut på Köpenhamnsvägen här, tänkte ta en runda genom pildammarna hem idag helt enkelt. Här ligger ett av mina favoritställen, bakfickan till vänster. Det ser ni nog inte nu för kameran är riktad höger fram. Men ni kan inte titta på flygerfärg så länge. I alla fall, där står en ahorn och skriker i sin mobil. Och det är också en sån här grej som man försöker förklara för de här rödstrumporna. Som säger att men det gör väl ingenting, de gör ingenting. Alla är inte brottslingar. Nej men varför ska jag behöva se dem? Se dem? Vill du inte ens säga dem? Är du rasist eller? Ja, på ett sätt är det då. Och då ställer jag frågan som jag brukar. Är det olagligt? Här bodde jag innan på Korsörvägen. Samma gata som Mangs bodde på. Ni vet han, pickamannen. Pang, pang. Det är inte olagligt att vara rasist. Vi kan börja där. Jag fattar inte vad folk snackar om. Det är helt jävla lagligt att vara rasist till att börja med. Sen å andra sidan så är jag inte rasist. Här är ungerska bageriet. Här är en jättefin, eller jättefin ska jag inte säga, men en okej Kina-restaurang här faktiskt. Det roliga med den är att de skriver fel. Sen 20 år tillbaka så står det att det är en kinesisk restaurang. De glömde S-et. En kinesisk restaurang. Ah, kan jag få lite filterade lökål med sweet and sour sauce? Nej, nej, nej. Inte sweet and sour flu from Chinatown. No, no. Only fa shrimp. Filterade lökål, förstår du mig? Tack så mycket. Ja. Det är underbart att höra Kingelingar prata svenska. Det är helt galet allting. Ja, nu är vi här i pildammarna. Mycket folk som joggar, promenerar. Tittar på naturen. Det är jättefint här inne faktiskt. Det var här jag såg Gadd, Erik Gadd, förra fredagen. Och idag är det söndag, klockan är 12 nu. Så jag lägger ut där i mån av tid sen. Det är Formel 1 idag i Amsterdam, eller utanför Amsterdam. Max Verstappen tog ju pole position och det är min kille. Hoppas att han vinner idag. Ja, vart var vi någonstans med allt det här snacket då? Man får ju såna här små grejer i huvudet när man kör bil helt enkelt. Jo, det är viktigt att vi förstår att det behövs en trumpet i Sverige. Och jag är inte riktigt sådär att jag litar på Jimmy att han är trumpeten faktiskt. Men han är det bästa vi har just nu. Det krävs en trumpet utan filter. No filter ska det vara. Det ska bara vara rakt av no filter. För att det går inte att stå och fjätta i tvn som de gör då på SVT. Och ställer vällingfrågor till S och MP och C. Och ställer nazistiska rötterfrågor till SD. Det är helt vedervärdigt hur vår mainstream media beter sig. Det säger jag bara. Det var väldigt mycket bilar här idag. Så kommer köra rätt ut här. För annars blir det ingenting. Det är ingen som hjälper till. Det är ingen som stannar. Nej, jag är på huvudled. Och därför ska jag inte hjälpa dig, ditt jävla as. Det är så där det är. Därför har jag alltid hela min bilkarriär. Jag kör rakt ut bara. Det är ingen som har vågat köra in i mig på 30 år. Så att det är det som gäller. Får man ingen hjälp och inte kan stå och vänta hur länge som helst, då får man helt enkelt bara
Man får bara köra på dem. Eller så, nej, inte köra på dem, men man får köra rätt ut. Ta sin plats, kräva sitt område, sitt revir. Och nu kör jag helt olagligt rätt in här, men det gör ingenting. Det är min stadion för fan. Där är gamla Malmö stadion som byggdes 1958. Farsan var här på premiärmatchen och låg bakom östra målet, om jag minns rätt. De fick ju ligga där, pojkarna, bakom nätet och titta. Jag kommer inte ihåg de äldsta spelarna i Malmö FF, men jag vet Nisse Hult. Oj, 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 vänta! En taliban-grej! Kolla här, ska ni få se. Att ni, om ni inte tror mig, att ni är Falafel City, vad har vi här då? Alla falafel, jalla, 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 jalla. Kille, jalla, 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 jalla. Ser ni den eller ser ni den inte? Nu ska vi se här. Nu ska jag vända så här. Vi ser om ni ser det bättre. Ja, så här. Ser ni? Utgrillade moppe. Va? Helt utgrillad. Hallå, jalla, jalla, jalla. Va? Då säger jag igen. Såg ni utbrända moppar och bilar? Självantändande skolor och grejer. Såg ni det på 80-talet? Eller vi, ska jag säga. Nej, det gjorde vi ta med fan inte. Det var en annan olycka, kunde det vara givetvis, va? Men det där var ju nästan komiskt att se den här hela grejen. Nej, jag fattar ingenting. Ja, nu är det nya lagar då säger de, man får inte parkera skoters överallt. Vart ska man ställa dem då? Ja, de har ställt ut såna här Lime och Voi. Ja, ni ser själv. Ställ. Hellre det, så man vet vart man ska ställa dem. Kommer man ut härifrån eller kör man omkring på cykelbanor och trottoarer? Ja, bängbulan behöver inte göra. De behöver inte... Bängbulan är man inte rädd för. För kommer de så säger man ju bara hallala, hallala, och så kastar man en sten på den. Så springer man till mamma, dricker ett fyrpack välling. Jävla mesnutar vi har, alltså. Det är helt otroligt. Ja, nej. Det blev ju ett jävla avsnitt det här. Kommer in på 1000 grejer. Men det är det ni gillar. Ni vill ju höra mig snacka om allt möjligt. Inte bara en grej, eller hur? Ja, det är helt otroligt. Det blir lite snurrigt ibland. Men det gör väl ingenting. Där kommer en elskotrande som är mobil i handen. Det såg ju tryggt ut. Säkert för alla. Här är Pilamsrondellen ner mot sjukhuset då på andra sidan. Jag vet inte, ni som inte bor i Malmö, ni som inte har varit i Malmö alls, vilket är helt otroligt. Hur kan man inte ha varit i Malmö? Skriv i kommentatorsfälten om ni aldrig har varit i Malmö någon gång. Och gärna kort varför då, utan några tragiska dumheter. För att jag menar, varför har man inte varit i Malmö för att åkt flygbåtarna eller pilen eller svävaren till Köpenhamn? Bara en sån sak. Har ni inte varit nere med ert lag och hållit på det laget mot Malmö FF till exempel? Va? Det borde ni väl gjort. Ska vi se här. Nu ska jag köra igenom sjukhusområdet. Ska vi se om det... Nu håller de på att bygga här också. Så nu är det bara fordon med tillstånd. Men jag har ju tillstånd till hela Malmö. Om man är borgmästare i sin egen stad, i Falafel City, då får man väl köra vad man vill, eller hur? Jag tänkte jag skulle visa hur det ser ut. Alltså Malmö MAS, Malmö Allmänna sjukhus, som nu heter SUS, tror jag. Det är ju då ett stort jävla område, som en hel jävla stad, va? Med alla de här husen som ni ser här, det är sjukhusområdet alltihop. Jag vet inte, jag har varit på Karolinska och Södersjukhuset, men jag minns inte att det är som en hel stad så här liksom, med ja, hur många hus som helst helt enkelt. Här kommer en kille här från något land som ska gå över. Såg väl trevlig ut, fin skjorta och blåa skor sådär, spelar väl ingen roll. Men det är ju antalet jag pratar om, det är, vi snackar ju om antal liksom. Det är inte så jävla bra att vara ute och plocka kantareller om det är 80% flugsvamp överallt. Hur fan fick jag ihop den liknelsen? Hoppas ingen klassar det som häst mot soffgrupp. Här låg, eller ligger KK bakom mig. Det här är brännskadeavdelningen och allt vad det heter. Jag kan säga en annan hemsk sak. 47an här. Espresso House. Kvinnokliniken. Det är alltså 90% plopphuvuden och sopsäckar. Alltså jag skämtar inte. 90%. Du ser knappt en vit här som föder ungar.
Jag har en kompis nämligen som har en jättefin restaurang här inne. Jag tror att han följer min kanal. Men han är så jävla feg så han vågar inte vara vän med mig. För att jag råkade säga till honom ärligt att tidningen The Lancet och en annan sån medical journal, att det var flera journalister som har åkt fast för de hade skrivit felaktigheter om spolarvätskan, numera julmusten. Och då skriver han till vår kompis G då. Jag vill inte vara vän med han längre. Jag tar inte sånt att han kritiserar journalister. Han vet att jag följer The Lancet och Medical Journal, vilken det nu var. Men de hade ju fel ju, killen. De ljög ju. Det är ju ingen vidare funktion i de här spolarvätskorna, hacka numera julmusten. Folk blir sjuka av dem. Folk dör av dem. Och du går omkring med mask säkert fortfarande. Du är rent jävla korkat ju. Var en man istället och slå mig en signal och säg: du får tycka som du och jag tycker som jag. Vad ska det ha med vår vänskap att göra? Det finns såna fegisar. Jag tycker det är dålig stil. Jag säger det rakt ut i den här kanalen nu för att hoppas att han ska våga höra av sig. För att ta avstånd från en vän för att man påpekar någonting utan att undra: menar du personangrepp på mig eller vad menar du? Nej, det gjorde jag inte, killen. Jag snackar om The Lancet och The Medical Journal. Att det är så köpta journalister som har åkt fast på löpande band nu för att de har ljugit om innehållet och funktionen i de här spolarvätskorna. Och hade man sett de filmer jag har sett från Öysten och andra, så vet man ju att ingen hade sprutat i sig den här julmusten om de visste vad det innehöll och om de visste alla hjärtsjukdomar, alla brist, motsvarande AIDS bristsjukdomar som det har blivit nu sista 2 åren sen folk bara tar det här, hur det förstör DNA:t och immunförsvaret och ja, helt enkelt gör människan känslig för annat som de skulle ha tålt. Här är svart arab, en till svart halal charkuteriet här som ni vet. Det är bara sopsäckar och plåphuvuden precis överallt här vid Södervärn. Jag får nog ta och kalla det här avsnittet för gott och blandat. En påse med gott och blandat helt enkelt, för att det var ju värst. Det var inte alls tänkt att bli så här. Men det är den ultimata freebasen när jag kör bil, för då man tänker liksom rätt ut, sånt som man tänker. Titta här nu, jättesöt afrikansk kvinna med kriminell gangsta bredvid där säkert. Jag kan inte säga det egentligen, men ni vet vad jag menar. Det är så Malmö ser ut. Och det är det jag försökt förklara för mina vänner som är sån här super... låt det vara som det är, det är väl bra så, det är väl bra så. Då säger jag liksom så här: nej men det är inte det. För det ser inte ut som det gjorde innan. Nej vadå då, säger de. Varför måste det se ut som det gjorde innan? Därför att jag vill att det ska vara Sverige jag bor i. Kolla här nu i Willis. Det är babbe, babbe, babbe. Det är bara ännu fler babbar. Och här kommer en babbe och en till babbe. Och här är det bara babbar, det finns knappt en svenskar. För här är också så här att de säljer grejer. De säljer så här, vad heter det ni vet, second hand och grejer här. Och det är ju inte en svensk, förut var ju mina vänner här och sålde grejer. Det var ju folk här som sålde sina gamla soffor, sängar, stereoapparat, alltså var det än är för någonting. Var det än är, så sålde de sina grejer här. Men nu gör bara Babsolusingarna det, sådana second hand, marknadsbörsen heter det. Det är inte en svensk där, det är 100% Mellanöstern folk. Ja, det är så det är, helt enkelt. Och det är det jag menar, va? När det är 90% i stadsdelar som inte är Rosengård, Kroksbäck eller Holma, då är det spridit sig till de vanliga stadsdelarna. Och när Limhamn, och där jag körde innan Slottstaden, börjar visa upp plopphuvud efter plopphuvud, sopsäck efter sopsäck, ahane efter ahane, då säger jag bara: punkt, slut, färdigt. Peace, love and understanding, part 3. Jag vill inte ha det så här i mitt land.